5 personer har dödats och 2 personer skadats efter att en man sköt med pil och båge i centrala Kongsberg utanför Oslo, Norge under gårdagen. Aftonbladets reporter Oskar Forsberg är på plats i Kongsberg nu. Och hur ser det ut där på platsen? Ja, vi är nu på vad som har blivit en minnesplats här i Kongsberg i Norge. Invånare här på orten har kommit till platsen här bakom mig och lämnat blommor och tänt ljus egentligen hela eftermiddagen och kvällen. Och det strömmar fortfarande till människor här som kommer hit, tänder ett ljus eller lägger en blomma och står tysta någon minut innan man lämnar. Och som sagt, jättemycket människor på platsen här i Kongsberg. Och du kom ju dit tidigt under morgonen och nu pratar med en del personer och boende där. Vad säger de? Ja, men verkligen. Jag har pratat med jättemycket människor här. Dels under dagen när vi var vid polisens avspärrningar, när det var en förstämning som präglade den delen av staden, gamla staden, eller västsidan som man säger här i Norge. Här är det ju lite mer människor på den här minnesplatsen som man har valt att ta på andra sidan ett stort vattendrag som delar den här orten i 2 delar. Och även här har jag pratat med många människor som har kommit och tänt ljus och lämnat blommor. Willy Stordalen var här alldeles nyss. Vi kan höra på vad han hade att säga. Willy, du har kommit hit ikväll och tänt ett ljus eller lagt en blomma? Ja, det har tänt ett ljus. Så vi syns vi måste göra det. Vi bor sånt till att vi följde med igår vad som skedde. Vi bor uppe i åsen lite vänster uppe här. Så vi såg massa blå ljus och helikopter och det var tydligt det hade skett något, ja. Och det var ju riktigt illa, man säger. Känns det viktigt att komma hit och tända till ljus? Syns det är väldigt ordentligt det. Ja. Så det, ja då, de förtjänar det, de som var uheldige. De var på fel plats. Det var illa och fort det kan gå. Så vi är heldiga som kan stå här idag. Det må man säga. Willy Stordalen alltså på plats vid minnesplatsen där vår reporter Oskar Forsberg också är. Och om vi tittar upp lite utanför den här minnesplatsen, hur ser det ut i övriga Kongsberg? Ja, det är som tidigare kan man säga. Som jag sa så är det ju 2 delar här, Simon. Dels där det hände och där det fortfarande är polisavspärrningar och faktiskt fortfarande kriminaltekniska undersökningar där den här mannen härjade med sin pilbåge för ungefär 1 dygn sedan. Och här på den här sidan där man har installerat den här minnesplatsen och där folk samlas på ett helt annat sätt än på den andra sidan. Så har det varit under kvällen ikväll kan man sammanfatta det. Och ni kom ju till Norge Kongsberg under morgonen idag. Du och fotograf Anna Ternhuvud. Vad har eran uppfattning och eran känsla kring det som har hänt där? Hur känner ni kring det? Det har ju varit lite olika vinklar här under dagen. Dels har vi pratat med grannar till den här gripna mannen och de har ju då målat upp en bild av honom och hans person. Bilden av en enstöring som har gått till attack mot de här människorna på orten. Och sen har vi varit i kontakt med flera vittnen och andra människor här på platsen som ju har... Det har ju varit en känsla av sorg och förtvivlan och förstämning. Och sen nu här då under kvällen, som ni kan se bakom mig, så fortsätter det ju komma människor, tända ljus och visa sin respekt för de avlidna och skadade i det här fasansfulla dådet. Ja, och det var ju 1 dygn sedan det skedde. Vad kommer hända den närmsta tiden i Kongsberg? Ja, nu fortsätter ju polisens utredning och det är just motivet som man diskuterar. Så det är någonting som jag tror alla undrar och vill försöka förstå hur och varför det här kunde hända. Vi hade ju tidigare idag att det rubricerades som ett terrorattentat. Vi har hört lite andra signaler här också, men det är ju någonting som naturligtvis kommer att fortsätta de närmaste dagarna och vi hoppas ju att vi får ett svar på de frågorna så fort som möjligt.
Oskar Forsberg är alltså på plats i Kongsberg där under gårdagskvällen 5 personer dödades och 2 personer skadades efter att en man skjutit med pil och båge runt då i centrala Kongsberg. Vi på Aftonbladet, vi kommer fortsätta att följa det här, men just nu säger vi tack och hej härifrån studion.